plötsligt kom på att ja, men det är mycket viktigare att vi startar ett ställe. Vi försöker odla maten eller odla det som vi ska odla istället för att hålla på och leta det opportunistiskt efter längs vägen när vi går. Eller slå ihjäl de djur som vi hittar. Vi kan ta in dem till oss och göra dem till våra djur, så att säga. Till våra kamrater. Och det var ju ett väldigt märkligt förhållande i och för sig. Men, så att, vi fick mjölk och vi fick kött och vi fick hud och vi fick ull och allt möjligt sånt här. Och vi fick ägg och vi fick fjällar. Så vi fick en massa saker av de här djuren. Och djuren å andra sidan fick en slags skydd då från oss. Alltså för oss. Av oss. Men inte ett skydd från oss, för att det var väl inte så lyckat kanske i många aspekter. En annan sak som är också rätt viktig. Det var också förresten ungefär 10-12 tusen år sedan. Det var då vi började bilda samhällen som var så stora så att epidemiska sjukdomar blev en slags realitet. Innan dess var de inte det, utan det var som jag sa, enstaka infektioner som vi liksom sånt där hade i gruppen eller varje individ. Sen för 5000 år sedan, ja men då började vi skriva ner saker och ting. Religion fick vi och vi fick skrivkonst och allting sånt där. Och vi ser det ganska kort tid egentligen som vi har beskrivit vad vi har gjort och vad vi har haft för oss. Men det viktiga här är att vi faktiskt har kunnat dokumentera bakåt då vad det är som har hänt med människan. I Bibeln, alltså i Gamla Testamentet, så beskriver man väldigt utförligt alltså olika typer av utbrott. Vad man inte fick göra under de 40 år som man gick omkring i Sinais öknen. Efter man hade rymt ifrån Egypten. Man fick inte äta vacklar okokta exempelvis. Det var inte bra. Då dog man. Och då kallades det, i Bibeln skriver man, då skriver man det liksom lite för så här. Man drabbades av ett stort nederlag. Det betyder i princip att 5000 personer dog. Och så grävde man ner dem i sanden. Men det som sen hände, och det här är viktigt. Det är den här. Under våran livstid, under en mansålder, så har vi alltså tripplat befolkningen. Vi har tripplat befolkningen. Vi uppgår alltså över 7 miljarder människor. Vi är på rask på väg mot 8 miljarder. Och jag kommer fortfarande ihåg när jag gick i grundskolan på 70-talet. Då min fröken kom in och sa att idag kommer ni passera, eller idag, FN hade sagt ett visst datum, då kommer ni passera 4 miljarder människor. Och då sa hon så här: förstår ni vad det kommer innebära för all världens tigrar? Vad det kommer innebära för valarna? Och vad det kommer innebära för gorillorna? Min fröken var väldigt, väldigt förutseende. Och idag är det någonting som är fullständigt reellt. Tigrarna är på väg att ta slut. Vi har 2000 tigrar, vilda tigrar kvar i världen idag. Om 10 år är borta. En tiger kostar ungefär 5 miljoner kronor om man säljer den i Kina. Så man kan mala tigern och göra massa olika saker av det. Och så käkar man upp. Allting mot impotens till bota förkylare. Så en tiger går att göra mycket av. Och det innebär ju då att de tigrar som springer omkring i de här reservaten, de har inte en chans. Men vi reflekterade över det där på 70-talet och tänkte, hur skulle en värld utan tigrar se ut? Och hur ska en värld utan stora rovfiskar se ut? Hur ska en värld utan gorillorna se ut? Ja. Egentligen så kanske tigrarna har liksom ingen större betydelse för den biologiska mångfalden egentligen. Alltså ett utdöende. Va? Näbbmöss eller tigrar, det är ju samma sak va? Egentligen. Men problemet är att det är en otroligt bra lackmuspapper, en indikator på att någonting är åt helvete fel. Ursäkta uttrycket. Och att vi tillåter det här idag. Idag köper vi oss nästan fria genom att betala in en tiger 50 lapp då till WWF eller någonting sånt. Men det kommer inte hända någonting, tro mig. Om 10 år är tigern borta. Det finns tigrar i och för sig, men de kommer finnas på djurparker. Ja. Jag ska bara återknyta snabbt till det vad som hände för ungefär 10-12 tusen år sedan. Det var då att det var i den här gyllene halvmånen, alltså ett väldigt värdigt område från, alltså kan man säga, från Turkiet ner mot Irak och över. Där vi domesticerade olika djur. Och vi ser här, fåren domesticerade för ungefär 10-11 tusen år sedan. Grisarna för 10 500 år sedan. Storboskap, kossor och sånt där för ungefär 10 000 år sedan och jätter ungefär 11 000 år sedan. Det var då vi fick in de här sjukdomarna som vi antar, eller som vi tycker idag är någon slags humanoser eller antroponoser, som mässlingvirus exempelvis. Det var virus som inte fanns tidigare hos människan. Men det är virus alltså som kommer ifrån djuren och som via en serie händelser då tog sig över till människa, upptäckte då, viruset upptäckte ju ingenting, men hur ska jag säga? Ja, men låt mig ha som metafor att
viruset upptäcker att människan var en fantastiskt bra djurart att infektera. För de var ganska många. De spred det här, blixtsnabbt det här viruset. Och viruset kunde liksom så här etablera sig hos oss som en av många andra djurarter. Så det blev alltså en fantastisk evolution för många olika mikroorganismer att ta sig över till människa, att etableras hos människa och att bita sig fast hos människa. Och de här sjukdomarna lever vi med idag. Det är de sjukdomar som vi kallar zoonotiska sjukdomar. Det är de som också är epidemiska. Det är de sjukdomar som vi försöker hitta bot mot genom antibiotika eller med vaccination eller någonting sånt där. Så mässlingviruset har liksom en 10 000 år gammal historia med människan. Och idag är det faktiskt så att ett sånt här virus som mässling eller andra virus som HIV exempelvis som också har råkat ut för de här eller gjort de här överföringarna från en djurart till nästa och över till människa. Det här pågår hela tiden. Det här är inga processer som har avstannat på något sätt utan det här fortsätter. Så att mässling är ett bra exempel i alla fall. Och idag är det faktiskt så att människan är jordens näst vanligaste däggdjur. Det finns bara ett som är vanligare. Alltså det. Råttan är, precis. Råttan är vanligare. Man räknar med att det finns ungefär 100 miljarder råttor till. Vet ni vilket som är jordens vanligaste fågel då? Säger ni gråsparv så får ni gå ut. Kycklingar, precis. Vi tänker inte ens på kycklingen som en fågel. Vi tänker på, på kycklingen som en proteinmaskin. Och det är precis där det är. Och jag kommer återkomma till det. Okej, kycklingen är alltså jordens vanligaste fågel. Det är alltså i runda slängar 100 miljarder kycklingar som finns i varje givet ögonblick. Men som roterar otroligt snabbt i den här industriella uppfödningen vi har av kycklingar. Och det här är fullständigt livsfarligt om jag pratar om ur infektionssynpunkt. Om jag pratar om uppkomst av pandemier. Om jag pratar om uppkomst av antibiotika istället. Okej, var finns de här människorna, de här 7 miljarderna människorna? De finns i de här områdena. Och det här är liksom en sida som heter The Human Footprint. Och ni ser ju varför tigrarna snart är borta. På den indiska subkontinenten, åtminstone den bengaliska tigrarna. På den indiska subkontinenten så är det 1,3 miljarder människor som lever idag. Och det är väldigt, väldigt få gröna områden som är kvar. Alltså områden som är helt orörda människor. I Afrika söder om Sahara så är det ungefär 900 miljoner människor. Men om man räknar med att om ungefär 20 år så kommer det vara 2 miljarder människor där. Och jag har svårt att se att bergsgorillan skulle ha en chans. Men man fortfarande jagar den ganska mycket som för att käka upp den och för att göra souvenirer av den. Och så länge det finns en stor marknad för det i Kina så kommer det här fortsätta. Oavsett vad vi gör. Ja, så ser ni också hela Europa är ju som ett enda stort röd flärd. Och det är alltså människan, det finns överallt i princip, men inte överallt utan det är inte helt enhetligt spridda. De stora öknarna finns fortfarande inte, det finns inte på tundran. Det är för dyrt för att skapa energi för att vi ska överhuvudtaget kunna leva där. Men de andra områdena runt ekvatorn så kommer vi liksom att befolka glatt och raskt. Men det är ju så här då att vi lever ju inte, där vi lever tillsammans, det är ju en väldigt social apa, så vi vill ju leva tillsammans. Vi tycker ju om varandra, men samtidigt så hatar vi varandra också, så vi tycker om båda älskar varandra och slår ihjäl varandra. Och det gör man bäst i städer. Då har vi kommit på det att ja, men det är jättebra att vi flyttar in till städerna. Jag menar, Stockholm ökar med 30 000 människor varje dag, det är Kalmar som flyttar in till Stockholm varje år. Så att, jag menar, det här pågår ju överallt, det pågår precis. Så att idag så är det ungefär hälften av jordens befolkning lever i urbana miljöer. Och i de här urbana miljöerna så ska vi producera mat. Och det här är viktigt. Vi måste få maten någonstans. Och då har vi någon slags pastoral syn på det här. Att vi producerar mat någonstans ute på landet. Ja, visst gör vi det. Om vi lever i Sverige så producerar vi ute på landet, va? Men om vi lever i Mexico City så producerar vi inte maten ute på landet. Utan det produceras i de här gigantiska förorterna, suburban som finns. Alltså där städerna är megastäder på över 10 miljoner människor. Där det samtidigt som det finns 10 miljoner människor kanske finns 100 miljoner kycklingar, 10 miljoner grisar, 10 miljoner kossor. Sådana saker då. Allting tillsammans. Väldigt, väldigt mycket djur tillsammans. Och är det så att man har väldigt, väldigt mycket djur tillsammans med väldigt mycket av det andra djuret, människa tillsammans, då får man mötespunkterna.
för olika mikroorganismer att liksom göra resan från ett djur till nästa, till nästa, till nästa och inte människa. Och ibland kan det få fatala konsekvenser. Och då har det haft upp sig en historia. Så det här är infektionsarenan som vi spelar på idag. Det är 7 miljarder människor. Vi ökar. Vi kommer att plana kanske kring 10 miljarder. Det är 75 miljarder människor, husdjur. Egentligen är det 175 miljarder husdjur. Det ökar hela tiden också. Och den biologiska mångfalden minskar. Biodiversiteten minskar. Vilket är farligt. Och då pratar jag inte bara om tigern. Utan pratar om alla de djur, de mikroorganismer som måste leva i ekosystem. För att ekosystemet på något sätt ska upprätthållas. Men å andra sidan så skapar vi samtidigt nya ekosystem. Vi kan ju säga det att ja, men från en evolutionär synvinkel så är det här ett sätt. Ja, men vi utvecklas åt det här hållet. Så här går det. Det här, så här människan har skapat sitt eget ekosystem som är de urbana miljöerna. Och det här liksom bara rullar på. Och det verkar ju klara oss. Men vi har så kort händelsehorisont. Vi ser ju knappt. Alltså vi kan ju tänka oss fram i historien kanske ett år i framtiden. Och bakåt i historien så glömmer vi blixtsnabbt. Exempelvis. Så att alla vet ju för sig när andra världskriget bröt ut 1939. Och vi vet när det avslutas 1945. Då har vi fått lära skolan. Men vi tar en händelse som är betydligt mer närliggande och som också var en farlig händelse, dock inte i paritet med andra världskriget, jag vill inte alls jämföra det. Men vet ni när SARS var? Kommer ni ihåg SARS-viruset? Vilket år var SARS? Bra nära, det är faktiskt en av de få som har lyckats visa så nära, 2003-2004. Men många ser ut som frågetecken när man pratar om SARS. Va? Vadå SARS? Ja just det, det var någonting bakåt där. Men man kan gissa 1980, man kan gissa 2010. Men 2003 var det. Hur många var det som drabbades av SARS-viruset då? Är det någon som vet? Hur många blev sjuka? Nej, det kommer inte ihåg. 8400 människor. Och det var 10% som dog. Trots intensivvårdsåtgärder. Alltså 840 som dog. Men det här tillhör nutidshistoria. Men det visar också hur snabbt vi glömmer. Digerdöden kan vi en hel del om, men vi kan ingenting om spanska sjukan egentligen, som var betydligt mycket mer närliggande och som var än värre än vad digerdöden var. Digerdöden på 1300-talet, den slog ihjäl en tredjedel av Europas befolkning. Spanska sjukan 1918-1920 slog ihjäl alltså 50-100 miljoner människor. Precis efter första världskriget. Men det här är lite grann problemet med människan. Vi är som Gargantua. Har ni läst bok om Gargantua? Det läser jag. Alltså en organism som har en glupande aptit. Vi äter och vi äter och blir större och större. Vi konsumerar mer. Vi tar mer, större och större utrymme. Och människan är lite grann som en sådan art. Nu finns det ju, då kan man ju fråga ur en liksom populationsekologisk syn då. Jag menar, vad är det för saker som kan hota människan som djurart egentligen? Ja, först och främst en komet naturligtvis. Om det trillar ner en komet från himlen, då kommer det slå ihjäl oss precis lika effektivt som det slog ihjäl dinosaurierna för 60 miljoner år sedan. Det kommer bli ett stort utdöende. Men bortsett från det då. Ja, det finns ett par saker som kan göra att vi verkligen hotas. Det ena är ju bland annat att vi blir uppätna av någonting annat. Men nu finns det inte så mycket annat som kan äta upp oss. Vi har ju liksom äta upp det andra som kan äta upp oss. Så det finns liksom inga predatorer kvar. Det andra då, det är att maten tar slut. Och för vissa människor så är det faktiskt en realitet att maten tar slut. Men för stor del av befolkningen, mänskliga befolkningen idag, så är det så att vi överkonsumerar, vi äter för mycket. Och det tredje som kan hota en population är sjukdomar. Det är de tre viktigaste faktorerna så att säga, som styr populationsstorlek hos en djurart, inklusive människan. Okej, det här är zoonotiska sjukdomar. Det här är några exempel på zoonotiska sjukdomar. Men alltså mer än 70%, kanske 80% av alla de infektionssjukdomar som vi håller på att prata om idag är zoonotiska. Det är sjukdomar som ursprungligen kommer från djuren och som via en serie händelser så att säga, tar sig vidare till människan. Nu är det ju så att vi också har skapat sjukdomar som går från andra hållet, alltså från människa tillbaka ut i naturen. Och mikroorganismer som modifierar och släpper tillbaka ut i naturen. Antibiotikaresistenta bakterier är ett sådant exempel. Men ni ser, här är en lång lista på olika sådana här sjukdomar.
Ebola exempelvis, det är ju på grund av att vi tar oss längre in i djungeln, vi slår ner mer och mer träd, fladdermössen har ingenstans att bo, de flyttar närmare människan, överför det här farliga viruset, filoviruset, ett långsmalt trådliknande virus till människa, vi får utbrott, man blöder ihjäl, man dör på ett jävligt snaskigt sätt. Man blöder ur alla kroppsöppningar, man blöder genom huden. Det är liksom ingen trevlig död. Det är därför Ebola har fått en så stor... Alltså det är därför den ständigt dyker upp i filmer. Vi gillar så. Men det är ingen som gillar att skriva om antibiotikaresistenta bakterier för det, och hur man dör av dem. För att det är liksom mera... Det, är bara, det kryper på, det har sin egen tidtabell och det tar flera veckor. Så det är inte lika roligt. Ja... Många av de stora epidemier vi har haft på jorden, alltså vi pratar influensaepidemier eller pandemier, har ju startat i Sydostasien. Alltså det, de har ju också namn, spanska sjukan är verkligen inte i Sydostasien, men det var bara för att Spanien var den första att rapportera spanska sjukan. Det var därför det fick heta spanska sjukan. Men viruset startade egentligen i Kina, tog sig över till USA och sen vidare då ut i världen. Men SARS-virus, exempelvis 2003, svininfluensan dök upp i Mexico City första gången, men antagligen själva introduktionen av det här viruset på de här livdjursmarknaderna som finns i framförallt i södra Guangdong-provinsen i södra Kina. Och där har man alltså wet markets kallar man dem. Och där packar man alla olika djurslag på varann. Man tar in vilda djur, man tar in tama djur och man har människor tätt tillsammans. Och på, i de här miljöerna så kan de här viruserna plötsligt börja göra de här resorna som jag har pratat om. Vi kanske kommer ihåg de här rubrikerna. Fågelinfluensa. Fågelinfluensan, det var ju det här H5N1-viruset som dök upp någon gång i mitten på 2000, början på 2000-talet. 2004-2005 ungefär. Och det här var ju ett virus som då slog ihjäl höns framförallt. Och gav enstaka utbrott bland människor, enstaka fall bland människor. Så det var ett virus som inte var... Alltså vi var okej, okay, vi visste inte vart det skulle ta vägen. Det var förbaskat obehagligt. Och var det så att viruset introducerade sin fågelbesättning så slog det ihjäl allting. Det var som att kasta in en neutronbomb. Jag ska visa en bild på det här. Så att det här var riktigt spooky. Nu har det dykt upp nya virus på marknaden, framförallt i södra Kina. Det finns ett som heter H7N9 som cirkulerade förra sommaren. Problemet med de viruserna är att de flyger helt under våran radar. Fågelinfluensaviruset H5N1 visade hela tiden var det fanns. Så det var inget problem egentligen. Vi kunde alltså slå ihjäl allt, då fick vi stopp på viruset. Men det här nya H7N9-viruset är ett virus som helt flyger under radarn. Och som vi inte har någon koll på överhuvudtaget. Plötsligt dyker det upp hos människa och orsakar sjukdom och död. Och de som dör, så dör av de som infekteras, så dör ungefär hälften av de som infekteras. Man har haft ungefär 140-150 fall i södra Kina under fjolåret. Och med ungefär 50-60 stycken 50-60 dödsfall. Problemet med det här viruset är att det verkar vara mer benäget att hoppa över från djurart till djur, eller från människa till människa. Så det här skulle kunna vara startpunkten för ett nytt pandemiskt virus. Och det är ett virus som vi inte vill ha löst. Absolut inte. Orsaken till det är bland annat de här fågelmarknaderna som vi såg på förra bilden. Det är där de här virusen har dykt upp. Och där har vi en av de som hjälper till. Det är kycklingen då. Som är den där lilla jättetrevlig liten fågel som finns i Sydostasiens djungler. Jag har sett dem i Thailand och Burma. Och det här är alltså djur som springer omkring i små familjegrupper, 5 och 5 eller 10 och 10. Och vi har gjort det alltså till en gigantisk klon av protein. Det här är fullständigt huvudlöst och det är livsfarligt. Både ur, det här har bäring både på pandemiska virus och på antibiotikaresistens som vi kommer till. Så här, det här är en kycklingbesättning, broilerbesättning. Och kastar man då in ett virus i en sån här besättning så får man en sån här situation. Där allting dör. I princip. Och det är massor med virus här som cirkulerar. Så att det är inte ett livsfarligt. Och influensavirus och många andra virus, de smittar ju på det här viset. De finns ju alltså någonstans ute i naturen. I det här fallet när det gäller influensa så finns det hos de tama änderna, tama simänderna. Så när ni går ner på Stockholmsström sen efter det här
Vi kan titta på gräsänder som ligger där. Då vet ni att kanske 10% av alla gräsänder just nu den här årstiden har influensavirus. Något influensavirus. Något av alla 144 olika kusiner av influensavirus. Men i vissa miljöer där människor, där änderna lever väldigt nära tamdjuren, så kan man få överföringar. Och inte gris exempelvis. Grisen fungerar som ett där mixing vessel som man kallar det. Där viruset infekterar och det kan infekteras av virus som tidigare har cirkulerat från människor. Och då kan två virus så att säga mötas i samma cell och skapa ett nytt virus. Så vi tänker en svart kortlek och en vit kortlek. Och så blandar vi om de här kortlekarna och får en svart vit kortlek. Och ett helt nytt virus. Så det är på det här sättet vi får ut pandemiska virus till mänskligheten. Och så till slut så kan det sätta fart. Och är det så att det börjar alltså spridas från person till person, det är då vi har själva flampunkten för en pandemi. Det är där det startar. Och egentligen måste vi fundera på det här. Är det någon skillnad mellan de här besättningarna egentligen? Alltså broilerbesättningen eller människobesättningen? Ja, jag ska säga att det är en stor skillnad. De här är genetiskt väldigt, väldigt snäva. De är uppdragna på ett par, två, tre föräldralinjer egentligen. Medan de här till höger är betydligt mer diversa. Vi har mer en större genetisk och immunologisk makeup till höger. Men om vi säger att det är ett virus eller en bakterie som fullständigt struntar i vilken genetisk makeup vi har. De bara tittar på vad har vi för strukturer på cellytan som jag kan fästa in på och infektera. Då har det ingen betydelse om man råkar vara broiler eller människa. Och bara som en kort exposé här. Ja, 1918, spanska sjukan. Vi hade varken antivirusmediciner, vi hade inga vacciner, vi hade inga antibiotika, ingenting. 50 miljoner döda. I Sverige dog 35 000 människor på en befolkning på 1,8 miljoner som det var i Sverige. Och 50 miljoner döda på en befolkning totalt globalt sett på 1,8 miljarder. Gigantiska tal. Och det var alltså 20-40-åringarna som dog. Det var inte gamlingarna. Det är inte som i vanliga säsongsinfluensan som vi har nu. Det är de som är över 80 år coola. Asiaten kom 57, Hongkong 68, Hongkonginfluensan. Under själva pandemin 1-4 miljoner döda. Och det är samma virus, Hongkong-viruset, H3N2 som det heter. Det är det virus som vi fortfarande har cirkulerande hos oss. Som kommer varje år som vi kan ställa klockan efter. Och så vidare. Så att det här är virus som cirkulerar. De har liksom, framförallt Hongkong-viruset är ju då kvar hos människan. Ni kanske känner igen det här H1N1-viruset. Det är spanska sjukan-viruset ursprungligen. Och det dök upp i en ny tappning sen. 2009 i samband med det som kallas svininfluensa. Men nu har ni lite bakgrund till varför de här dyker upp. Och det vi vaccinerar mot är både H3N2 och H1N1. Så just nu kommer influensan. Det är just nu som vi har väldigt mycket influensaktivitet i samhället. Och framförallt bland de äldre. Nu kommer jag över till den andra biten, antibiotikaresistensen. Och det här är ett uttalande som gjorde att hela industrin, alltså läkemedelsindustrin, slog om över en natt. Och det var när man startade igång kriget mot cancer. Då sa William Stewart så här att kriget mot infektioner är över och det är dags att stänga boken om infektionssjukdomarna. Och det här uttalandet har levt kvar. Och det här innebar alltså en dödsstöt emot produktion av nya antibiotika. Och tänkande att vi kunde drabbas av infektioner och dö av infektioner. Utan de stora hoten då var vällevnadssjukdomarna, hjärt-kärlsjukdomar, det var cancer och småningom också demenssjukdomar. Så vad använder vi antibiotika till? Det här måste vi begripa. Alltså antibiotika är ju någonting, det är faktiskt det absolut största medicinska mirakel som vi någonsin har åstadkommit. Överhuvudtaget. Det är det mirakel som gör att kanske en tredjedel av er sitter här i salen idag. Utan antibiotika hade ni varit döda. Innan antibiotika kom så dog alltså mellan 3 och 5 av 10 som fick en lunginflammation. 5% av de som fick en sårinfektion dog, exempelvis. Det fanns inte möjlighet att göra avancerad cancerkirurgi. Det fanns inte möjlighet att byta ut proteser. Det fanns inte möjlighet att göra överhuvudtaget medicinska, avancerade medicinska åtgärder överhuvudtaget. Allt är beroende av antibiotika. Utan antibiotika är kött. Men, vad använder vi det till då? Ja, vi botar infektioner och profylax och även ger det till, som profylax till människor. Där har jag inga problem med det, va? Antibiotika.
Sällskapsdjuren har inte heller så stora problem med, för det är ganska få sällskapsdjur egentligen. Och det är sällan de drabbas av infektioner, de är ganska friska. Men här börjar bekymret på tredje dagen. Bota mot infektioner i livsmedelsproducerande djur. Det är ungefär samma sak som att tillväxtbefrämjande medel. Där man alltså ger antibiotika i fodret för att de ska bli lite, lite fetare. De ska växa sig lite, lite starkare. Och växa lite snabbare så man får ut ytterligare några spänn eller några dollar. För att tjäna extra pengar på det här. Och det är inte bara kycklingar och grisar utan det är även kossor eller allt möjligt. Så de här två hör egentligen ihop. Ni ser fiskar med det, räkor med det. Så fiskar exempelvis, liksom, alltså någon som äter pangasius exempelvis, den här hajmalen från Vietnam. Gör man det så är man med och ser till att antibiotikaresistensen fortsätter att spöka. Och att det fortsätter att driva oss framåt stupet. Där vi en dag inte kommer att ha nya antibiotika överhuvudtaget att bota infektionerna. Och vi är på väg dit och vi ser det här hända precis varenda eviga dag. Och som det är idag på sjukhusen i Sverige. Och ändå är Sverige en liten badbalja på den stora oceanen. Så jag har klarat det ganska bra på grund av att jag har varit väldigt, väldigt restriktiva med antibiotikaanvändning. Vi förbjöd antibiotika i husdjursproducerande till köttproduktion exempelvis för många år sedan. Och vi lyckades få med oss EU också att göra detta. Men fortfarande är det så att köper ni kyckling. Om folk går ut och köper kyckling på en restaurang exempelvis så är det sannolikt att man får thailändsk kyckling, brasiliansk kyckling eller amerikansk kyckling. Och den kycklingen är uppfödd med antibiotika för att den ska kunna växa snabbare. Men vi använder det också till fruktodlingar, till grönsaker, allt möjligt. Och det här går rakt ut i miljön. Och det är så att antibiotika i sig är inte farligt. Det är inte det som är problemet. Det är de bakterierna som det påverkar. De bakterier som en kossa har som en gris har, som en höna har, som människan har, är samma typ av bakterier. Och de byter så gärna resistensgener med varandra. Så de här generna hoppar från bakterier till bakterier till bakterier. Och till slut så skapar det de här problemen som vi ser idag inom sjukvården med antibiotika i stället. Så ungefär 300 000 till 500 000 ton av antibiotika använder vi varje år i världen. Och vi skickar det rätt ut. Rätt ut naturligt. Så det här är det antibiotiska ekosystemet. Där vi har, tänk er, ungefär 500 000 ton antibiotika. Där 2/3 av antibiotika används inom veterinärmedicin och agrikultur. Alltså egentligen i huvudsak inom den här biten. Både med agrikultur och akvakultur. Alltså att fiska, räkor, allt detta. Grisar, höns, allt. Medan 1/3 av ett av medicinens största mirakel har vi använt inom humanmedicinen. Och det är det vi använder inom humanmedicinen. Och av det så är det bara 10% som vi använder på sjukhuset. Så totalt sett så använder vi 3% av all antibiotikakonsumtion på sjukhuset. Och 30% ungefär i runda slängar inom primärvården, alltså i öppenvård, globalt sett. Så är det så att vi ska göra någonting åt den här problematiken med antibiotikaresistens. Att vi inte ska fortsätta mot stupet och att vi faktiskt ska låta våra barn och våra barnbarn få samma ynnest som vi har. Att få kunna använda antibiotika för att bota infektioner. Så måste vi göra någonting åt det. Och det måste vi göra någonting åt på den här högra sidan. Det är i huvudsak där vi ska sluta oss. Det är klart att vi ska städa upp här också, naturligtvis. Men så länge vi glömmer bort den här biten, vilket vi har en tendens att göra, så kommer det här fortsätta. Det har ingen betydelse vad vi gör här. För de bakterier som finns här ute, de finns här inne också. De pendlar fram och tillbaka. Och de orsakar infektioner hos oss här inne som gör att vi faktiskt avlider. Så det här är vad vi håller på med. Antibiotikaresistensen går upp hela tiden. Det kommer ständigt nya bakterier som är totalresistenta. Som vi inte kan behandla överhuvudtaget. Det finns nu bakterier som du har. Som vi överhuvudtaget inte kan behandla. Vi har inga som helst antibiotika som fungerar. Och ger vi något speciellt giftigt preparat till en patient så dör patienten sannolikt av det istället. Och samtidigt så har vi en utveckling av nya antibiotika som går ner. Vi har inga nya antibiotika i pipeline. Det kommer inga nya antibiotika. Det kommer ta minst 15, kanske 20 år innan vi ser något nytt antibiotika överhuvudtaget. Något konceptuellt nytt antibiotika. Under tiden så fortsätter det här.
Och så här, Sverige är fortfarande ganska lyckligt lottat, men går vi till låginkomstländerna så dör det alltså fler människor av antibiotikaresistenta bakterier idag på grund av man föder ett barn exempelvis, man gör en operation eller någonting sånt, eller man är sjuk av annan anledning, än vad som dör av malaria och HIV tillsammans. Så stort har problemet blivit på kort tid. Så vad kan vi göra då? Vi måste ju minska resistomen på något sätt. Alltså den här kroppen av antibiotikaresistens som finns i ekosystemet. Och då måste vi minska användning av och utsläpp av antibiotika. Och det är över alla bitar i ekosystemet. Vi kan inte bara titta på det ur liksom det humana perspektivet. Vi måste titta på det ur alla perspektiv. Så vi måste förbjuda tillväxtbefrämjande främjare till husdjur. Det är gjort inom EU, ja. Men resten av världen är det inte så. Det är fritt fram. Vi måste också minska doserna naturligtvis. Men framförallt så tror jag att det här är ett mindre kött. Jag tror det är. Jag är inte vegetarian. Nej, jag är inte det. Jag kommer aldrig bli. Jag är en sån här som faktiskt tycker om att döda djur när vi äter upp dem. Sorry. Men sån är jag. Men jag äter inga djur som är uppfödda mellan fyra väggar. Överhuvudtaget. Så att jag har mina närodlare som har kossor ute, som har får ute, som håller landskapet uppe, som ökar den biologiska mångfalden. Sådana djur kan jag gladligen äta. Men jag gör det mer sällan. Och det räcker. En gång i veckan räcker. En gång i månaden räcker. Aldrig räcker också, faktiskt. Så att jag önskar att jag kanske skulle bli som de flesta av er här, men jag har svårt för det. Men däremot så driver jag det här mantrat stenhårt. Dessutom måste vi också skapa ny reningsverksteknik. Det kommer kosta 150 spänn per person och år att få en reningsverksteknik som gör att antibiotika rester och antibiotika resistenta bakterier bryts ner i reningsverken. Den tekniken har vi inte idag. Den finns på experimentstadiet, men det är inte särskilt utanskapet. Och i EU-länderna är det faktiskt ingenting. Dessutom har vi gjort så, ni vet, outsourcing är jättepopulärt. Att man helt enkelt lägger ut produktionen av antibiotika till låginkomstländer som överhuvudtaget inte har några bestämmelser whatsoever. Utan där man producerar antibiotika, det bara åker rakt ut i floderna med gigantiska problem med hälsan, alltså med antibiotikaresistens. Men då tar vi hem det där bulkpreparaten, packar om dem i Bayern eller packar om dem i Stockholm och så kallar vi made in Germany story, fast det är gjort i Indien eller Kina. Det här är riktigt snuskig business. Det här är lite grann vad jag vill knyta an till i slutet, min sista bild. Att befolkningsexplosionen har ju liksom två sidor. Det ena är det att vi naturligtvis vi har höga emissioner, vi får miljöförstöring. Den biologiska mångfalden bryts ner, vi packar ihop på olika sätt. Men det här får bäring också på att vi får nya sjukdomar, vi får nya pandemier som kommer in. Nya pandemiska virus eller bakterier. Och vi har det här gigantiska problemet då med den, alltså den pandemiska antibiotikaresistensen som sprider sig så explosivt. Och det här sker under våran livstid. Nu. Det sker precis nu. Så på ett år så kan vi se skillnader alltså i spektrum av hur bakterierna ser ut i deras resistensmönster. Även på svenska sjukhus. Att det driver över mer och mer mot sådana här multiresistenta bakterier. Som är mer och mer svårbehandlade. Det ökade kostnader till död, till ökad sjukdom. Allting sånt. Så att, men vi ser det här hända, men vi gör ingenting åt det. Vi säger att vi tänker på våra barn. Vi tänker inte alls på våra barn. Vi tänker på oss själva. Det är precis det vi gör. Det är ett mantra att vi tänker på kommande generationer. Det är bullshit. Vi gör inte. Det finns ingenting i vårt beteende som tyder på att vi gör det. Överhuvudtaget. Och speciellt inte när det gäller det här. Är det så att någon vill läsa mer om det här med pandemier, uppkomsten av pandemimekanismerna bakom och inte bara pandemin men även antibiotikaresistensen, vilken roll den här med husdjursnäring och allt det här, så det är en del av det hela, det är en del av ett stort, stort pussel. Så har jag med mig ett ex från min bok då, som var på Norstedt för något här, som heter Pandemi, som handlar just om uppkomsten av mekanismerna bakom. Jag skriver på populärvetenskapligt sätt så man kan hjälpa sin mormor. Det var det jag gjorde. Jag testade på min mormor. Hon förstod precis vad det var. Nu har jag nog tittat några frågor i
jag kollar, man kan alltså säga allt om att han är till en ny helt kopplat till köpt här. Ja, hade vi varit vegetarianer så hade vi inte haft han. Det är parasiter man försöker bekämpa där, och de parasiterna är mer komplicerade organismer än bakterier och virus, och de har svårare att spridas, men det är klart det är ett problem. Det kommer småningom att ge parasiter som faktiskt är resistenta, som gör att vi får alltså svårt att behandla parasitinfektioner. Så allting vi gör har en baksida, det är två sidor som inte delar till. Så coccidostatika, ja, i det korta perspektivet, jag säger det, vi har så kort panoramatik, så att säga. Vi ser så kort framåt. Vi förstår inte att det som vi gör idag kommer att få effekter av kanske 10 år, 20 år, 30 år. Men när vi har en kroppsresistens så har vi effekterna nu. Ja, jag undrar hur du tycker att Sveriges beredskap för pandemiska sjukdomar ser ut och vad som kan göras för bättre? Oj, det där var en stor fråga. Ja, alltså om vi pratar pandemiska sjukdomar, om vi pratar då virusinfektioner som influensa och så finns det ett par saker som vi kan göra för att förbättra. Och det ena är övervakning. Vi måste övervaka mycket, mycket tidigare. Så att vi helt enkelt kan komma åt de här viruserna innan de dyker upp hos människor. Vi måste hitta dem egentligen innan de dyker upp hos husdjuren. Så vi måste kunna identifiera alla dessa virus och säga, okej, de här viruserna skulle kunna göra den här resan till människa. Och därför måste vi sätta stopp på det här nu. Alltså stäng in. Lås ute. Alltså stoppa transmissionsvägen, stoppa överföringsvägen. Det andra, eller de andra grejerna som man försöker luta sig mot, det är exempelvis Tamiflu och sådana här preparat. Som ni vet man tar om man då har fått influensa. Man måste sluta använda de preparaten. Man måste ha dem bara till de som är kritiskt sjuka. Man ska inte få äta Tamiflu hur som helst. För det är liksom den del av beredskapet. Och resistensutvecklingen hos virus mot Tamiflu, antivirusmedel, går fortare än antibiotikaresistensen. Vi jobbar med det där. Så det går på en generation. Under pågående behandling kan vi utveckla resistens. Så snabbt. Det tredje viktiga hörnstenen, det är pandemiska planeringar. Att vi gör som folk säger, eller som myndigheterna säger att vi ska göra i händelse av en pandemi. Så att vi inte får en polsk riksdag ursäkt utbyte. Så att alla börjar springa åt alla håll och kanter. För då blir det problem. Har ni sett filmen Contagion? Ja, bra. Se den. Ni som inte har sett den, se den. Och det fjärde, det är vaccinationen. Vi måste lära oss vaccinera på ett vettigt sätt, alltså ett riktigt sätt, och ta fram bra vacciner, säkra vacciner tidigt. Och vacciner som fungerar mot flera olika virusvarianter, influensavirusvarianter, för att få stopp. Det är liksom, det är absolut viktigaste. För att, är det så att vi får en ny situation med spanska sjukan liknande virus, så är det en situation som vi absolut inte vill ha. Problemet med när vi får sådana här pandemier är att vi samtidigt får bakteriella infektioner i lungor och allting annat. Och har vi då samtidigt en antibiotikaresistens som vi har, så kommer vi inte kunna behandla de sekundära infektionerna heller. Så det är de fyra bitarna vi måste göra. Tack så mycket. Jag kommer att avsluta det här.